Kliar i gamsle. Vad kan det vara? Vem är det som tittar ut? Det är ju dagmasken rur. Vart är du på väg? Du lämnar mig nu. Det enda som jag har fått är din syster Jeanette. Hon är ju också söt och fin, men det känns inte helt rätt. Vart är du på väg? Du lämnar mig nu. Jag saknar dig. Åh, vart är du på väg? Varför lämnar du mig nu? Jag saknar dig. Vart är du på väg? Du lämnar mig nu, men jag väntar på dig, Ruth.